Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. Vi tycker det är väldigt lyckat och vi träffar väldigt mycket bra profiler och vi träffar mycket bra folk i näringslivet och vi syns väldigt bra. När vi lanserade Kolmar Originals så började vi med kändisar. Och det är ett sätt att fånga upp dem och få möta många av dem. Dessutom företagarna är ju viktiga också. Vi har knyttat nya nätverk och nya kontakter och vi ser fram emot att vara med nästa år. För oss är det viktigt med nätverkarna. Vi jobbar mycket business to business och det är ett perfekt läge för oss att kunna förena nytta med nöje helt enkelt. Vi har utbytt massa idéer och runt affärer idag så det har varit väldigt bra. Väldigt väl ordnat arrangemang har varit hela vägen också. Är du väl lite utslagad på det? Nej, men man får säga så här att så fort man träffar gräs så att säga, så att man får spela vidare, får man vara jävligt lycklig. Jag har det bra. Alltså vilken bana det här är. Man blir bara lycklig. Det är som att gå på moll på de här fairwaysen. Om jag inte kan spela så bra så är jag duktig på att coacha. Så att, jag får väl ägna mig åt coachningen här så får de andra hova in poängen. Hemmaplan brukar betyda mycket i sport. Ja, jag hoppas det. Jag har inte spelat en runda i år här uppe. Men jag kan ju några kurvor på banan. Så jag siktar på minst eller sämst tvåa skulle vi. Laget, hur känns det? Nej, de är ingen vidare faktiskt. Nej, men vi öppnade starkt där. Men sen ja, vi har varit lite knackigt faktiskt. Men vi är bara halvvägs och nu ser vi sporta. Så jag tycker att det är fantastiskt roligt att få uppleva de bästa golfbanorna jag varit i Sverige i princip och vara ute på dem och samtidigt träffa väldigt trevliga människor. Nej, men jag har varit med här några år. Jag tycker det är en kul event. Många bra bolag som jag spelar andra året i rad här med Elite, så de försöker vinna, så jag försöker se om jag kan få till här idag. Det är alltid lika trevligt. Det är avslappnat och bra och fantastisk golfbana att spela på också. Trevligt sällskap och kul blir det ikväll också, så det är kanoner. Du, jag är med här för att det är en jädra trevlig tillställning helt enkelt, som Marcus har drivit nu i ett antal år. Och jag har äran att han frågar mig om jag vill vara med.